Alltså, då ska vi se här bilder som kommer in från Saudi Arabien från den 18 november. Och så här ser det ut just nu. Bilder som är väldigt lika de bilder som vi visar från Kuwait, där deras öknen har blivit en jättepool. Och det här är ju på grund av utav polskiftet då, planeterna som kommer in i Immaru-systemet med 7 planeter, och där bland dem finns i Nibiru. Och det här trycket som de planeterna skapar påverkar ju oss givetvis, och solen och alla andra planeter i vårt solsystem. Så att det här är effekterna utav det, och polskiftet håller nu på att ske, och det sker ju sakta men ändå väldigt väldigt snabbt. Vi ser ju också att i historien har man ju sagt att det kan ske väldigt långsamt, men här ser vi att det är från dag till natt, att det verkligen fylls. Alltså bilder som kommer in från Saudiarabiens öken, och ni ser ju bussen, kan inte ta sig därifrån. Så ser det ut just nu, Saudiarabien, kärlek och respekt.